Hej! Välkommen till en ny långsam svenska video. Idag ska jag läsa en berättelse för er. En berättelse som jag har skrivit själv till min brorsdotter Vanja. Den här berättelsen heter Vanja hör ett pip. Jag kommer att läsa den ur boken och ni kommer att se bilderna som hör till texten här bredvid mig på skärmen. Vanja bor i Trollskogen i ett litet hus. Hon vattnar sina blommor och ställer till med bus. En dag när Vanja fiskar får hon ett högt ljud höra. Det kommer ut från skogen. Hon vet precis vad hon bör göra. Vanja letar här och där, i buskar, bakom sten. Svampen har ej hört ett knyst där den sitter under gren. Titta, där! Nu ser hon något. En elak räv som smyger. Pipet kommer från en fågel, en sån som inte flyger. I Vanjas skog finns många djur, älgar, harar, bin. Då och då stöter man på ett och annat svin. För att bo i skogen här med dem måste man vara snäll. Nu blir Vanja riktigt arg i varje lilla cell. Hör du räven, du som smyger på en fågel som inte flyger. I min skog är alla vänner, stora djur som små. Vill du vara elak så får du faktiskt gå. Räven han flyr in bland träden, Vanja hack i häl. Så går det när man smyger på en ensam liten själ. Det är väl ingen höjdare att sitta här och glo. Fågeln berättar då att hon ramlat ur sitt bo. Fågelns bo är högt där uppe. Det kan ett ljud intyga. Men hur ska de ta sig dit upp? Vanja kan inte flyga. Vanjas näsa började klia där hon stod och grubbla. Atjo, prosit, men vad nu? Ur näsan kom en bubbla. En väldigt konstig bubbla. Den växer och blir stor. En bubbla som kan flyga, gjord av lite snor. Ta min hand, vi flyger upp i en samlad trupp. Träden flyger snabbt förbi, här uppe är man fri. Snart är fågeln i sitt bo, något man aldrig kunnat tro. Fågelns syskon piper högt. Systern ramlar ner. Henne trodde inte ungarna, de skulle se något mer. Så, lilla fågeln, jag tror du nu är hemma. Dina syskon slutar pipa. Det ser ut att stämma. Nu är Vanja trött efter dagens äventyr. Hemåt, över grantopparna, hon sin bubbla styr. Titta, där är lilla huset, där lilla Vanja bor. Dags att landa nu, knäppa bubbla gjord av snor. Nu har Vanja landat hemma vid sitt hus. Vad ska hon nu hitta på? Kanske lite bus? Vad nu? Hör ni? Ett ljud vi känner väl. Har fågeln ramlat ner igen? Jag som nyss var där. Vanja tittar upp mot himlen. Gissa vad hon ser. Det är lilla fågeln hon nyss lämnat, som nu flyger ner. Äntligen kan fågeln flyga hem till Vanjas hus. Nu kan hon ju vara med på alla Vanjas bus. Det var berättelsen om trollet Vanja i Trollskogen som hör ett pip. Tack för att ni har tittat. Vi ses i nästa video. Hej då!